Om det skulle vara så att du hittar ett tema som du tycker är super. Allting är jättebra. Men det är en liten, liten detalj du vill ändra på. I sådana fall vill du göra ett Child-tema. Child-teman är fantastisk och det du gör med Child-tema är att du utgår ifrån ett föräldertema och sen så skriver du de förändringarna som du vill ha. Jag tänkte att den här sidan är ganska bra, men det är några saker jag vill ändra på den. Jag vill behålla all funktionalitet som finns i originalet, men det är några saker jag vill ändra på. Om vi tittar under Appearance och Themes så ser vi att jag har två teman installerade. Jag har 2020 och jag har ett annat tema som heter Hello Elementor. Det är de två teman jag vill ha, men jag vill ju skapa mig ett Child-tema till 2020, för den tycker jag är så bra. Jag hoppar till Cyberduck och loggar in på sajten som jag har och tar mig till WP Content-katalogen och Themes. Här ser jag även vilka teman som jag har just nu. Hello Elementor-temat och 2020. Jag vill skapa mig ett Child-tema. så I CyberDuck skapar jag en ny mapp. Som jag ger till exempel namnet 2020 Child. Jag skapar den mappen 2020 Child. Det här ska bli mitt Child-tema. Jag hade kunnat döpa mappen till vad jag ville. Men jag ger den ändå namnet 2020 Child för då tycker jag det är lätt att förstå att det här är ett Child-tema till 2020. Jag hoppar in i mappen 2020 Child. Det är nämligen två filer som behövs för att kunna göra ett Child-tema. Jag högerklickar och säger ny fil. Jag vill hantera filen style.css. Jag skapar en ny tom fil som heter just det där. Och för att göra allt möjligt i som har med det här att göra så behöver jag även skapa med en fil som heter Functions.php. Båda två är blanka. Vi ser att det är noll byte som de här filerna är och filerna heter exakt Style.css och Functions.php. Om vi nu har de här två filerna skapade så kan vi sätta igång och göra saker. Och det tänkte jag vi skulle ta och göra. Vi kan väl ta och börja med våran stilmall. Så markera stilmallen och trycker på redigera. Anledningen till att jag kan trycka på redigera är att jag redan har varit inne under redigera, inställningar, extern redigerare, och här valt vilket program jag vill använda för att redigera. Jag har valt Visual Studio Code och Använd alltid. Om du inte har Visual Studio Code där, så tryck på välj-knappen och leta upp var på hårddisken du har ditt Visual Studio Code, om det är den du vill använda dig av. Filen markerad, jag trycker på Redigera-knappen. Filen laddas ner i bakgrunden och ser ut exakt sådär. Filen är tämligen tom, vilket var ganska väntat med tanke på att vi nyss skapade den här filen. Det här är nu vår stilmall och för att en, en, ett tema ska funka som stilmall just för att göra Wordpress-saker i så är det några saker vi behöver säga. Jag tar och börjar med att ökar typsnittstexten till någonting som gör att man kan se vad som står. Okej, okay, jag behöver en kommentar längst upp. I den här kommentaren behöver jag ha vissa saker. Jag behöver ha med theme name och här ger jag ett namn på den här temat. Låt oss säga Twenty... Twenty... Child får bli namnet på mitt tema. Jag behöver dessutom ha med en liten description eller jag behöver inte en description men det är ganska bra ha en description tycker jag det blir lättare att se. Skriver in description child-tema till 2020 i modul 3 i kursen. Jag kan om jag vill ha med en author. Det vill jag ha med. Så att det står vem som har gjort temat. Om inte annat så är det bra för att ta reda på vem man ska skälla på i framtiden. Efter det så vill jag ha ordet template template är den viktigaste av dessa raderna skulle jag säga. Template ska vara namnet på mappen där föräldertemat ligger. För att veta det så kan man med fördel öppna sin CyberDuck och titta och se att den som jag vill basera det här temat på den är eller det är rättare sagt 2020. Mappnamnet är 20 så det där är sålunda mitt template. 20. 20. När jag skriver det här så ska det vara exakt samma som mappnamnet är. Det är absolut ingen nackdel att kunna kopiera namnet från Cyberduck och pasta det här. På det sättet är man säker på att det blir rätt. Det är alltså namnet på mapp som jag vill lägga där. I den här, som nu är mitt Child-tema, så kan jag ändra saker. Låt oss säga att det vill säga... Eh, body. Ska ha en eh, font size på något jättelitet. 0,3 rem. Vi sätter det bara för att veta om det funkar. Vi börjar där i alla fall, men eh, style.css var ju bara den ena filen vi gjorde. Vi hade ju den andra filen också, den här functions.php. Den filen ska vi ändra i nu och det är några saker vi behöver göra för att få det här att funka med våran, eh, vårat Child-tema. Vi behöver i alla fall säga till att eh, vi vill lägga till en ny action. Så Add action säger jag. Och eh, vad vill du ha för action? Jo, vi vill hooka på en action som heter vpnqscripts. script Så heter den action som vi vill använda oss av. När vpnqscripts scripts inträffar vill vi göra någonting. Och det vi vill göra är att anropa en viss funktion och eh, den funktionen ska heta. Låt jag ta och lägger till en POP tag här så att jag får rätt färgmarkering. Annars ser jag knappt vad jag gör. Så jag vill lägga till en action. vpnq script Och eh, det som ska hända när vpnq scripts körs är det som funktionen ska heta. Eh, 20... En, eh, child... Styles, till exempel. Så får funktionen heta som ska hantera det där. Kopiera det namnet för det är lätt att skriva fel. Och så säger vi att vi gör en ny Function. Och den här nya Function har det här namnet som vi precis satte. Så! Så här ska det se ut när vi börjar. Vi har en funktion som har ett visst namn. Exakt det där namnet finns här nere angivet som en action. När vi lägger till saker och ting, när vi enquer skript att köra, ska vi dessutom göra det som finns i den här funktionen. I den funktionen är det tre saker vi ska göra. Egentligen är det två saker vi ska göra, men en tredje kommer att behövas. Vi vill köra en funktion som heter VP, NQ, vi vill köra funktionen VPNQ Style. Den här funktionen vill veta två saker. Den vill först och främst veta ett namn som vi ska ge den här. Det här är bara ett id-namn, så det kan vara vad som helst. Jag brukar säga parent. Vi ska göra två saker nämligen. Vi ska NQa två stycken stilmallar. Den ena stilmallen vi ska NQa är vår förälder och den andra är oss själva. Så jag börjar med att en cuea eh, förälderns stilmall. Och eh, hur hittar jag då förälderns stilmall? Jag frågar Wordpress om att eh, hämta in Get template, directory och URI. Ja då. Sizer upp lite grann här. Get template directory URI. Den där kommer att returnera eh, mappen till min template. Det är en bra början. Det jag vill göra i min template är ju att hitta den här filen som heter Style CSS. Så jag lägger på snedstreck style.css. så där, då är den långa och krångliga raden färdig. Hämta in en stilmall. Jag döper den här till Parent. Stilmallen vill jag ha och det finns någonting som heter en template. Det är det vi håller på att skriva i våran stilmall. Den här templaten, det vill säga föräldern, har en katalog på datorn där den befinner sig. Hämta den katalogen. Och sedan är det filen style.css som jag vill ändra i. På det sättet hämtar jag in förälderns stilmall. Men, jag kopierar den raden och klistrar in den. Nu ska vi nämligen hämta in oss själva också. Det är mycket, mycket enkelt. Vi behöver bara ändra en sak. Istället för att säga att vi vill hantera våran template så är det ju oss själva, det vill säga våran egna stilmall som vi vill ändra. Så jag byter ut anropet där till Get Style Sheet. Directory URI. Det är det jag behöver ändra filen. Jag vill läsa in det fortfarande. Style.css det är en tredje sak jag så gärna skulle vilja göra. och Det är att hämta in ett typsnitt också. Jag använder den här tekniken för att helt enkelt hämta in stilmallar som vi ser. Om vi klistrar in den där raden och suddar bort en massa där. Jag och byter namn på den här till Child så att jag vet det också. Och det jag vill göra nu är att lägga till lite fonter. Så fonterna vill jag också de ladda in. Hur får jag reda på fonterna då? Ja, vi går i till Google Fonts för det är Google Fonter som jag vill använda mig av. Jag vill använda en font som heter Bitter. Det där tycker jag är en nice font på rubriker så den vill jag använda mig av. Så jag tar och lägger till den. Jag ser här uppe att jag har lagt till den där vill jag inte ha och jag vill inte ha någon Lato heller. Jo förresten, Lato är bra, den tar vi. Så för att lägga till den här bitterfonten scrollar vi ner och ser de olika varianterna av bitter som finns. Och eh, vi kan väl ta den där vanliga Regular 400. Så, jag har nu fått eh, importerat mina fonter här. Vi känner igen rutan. Det är på det sättet vi normalt sett skulle vilja ha kopierat och klistrat in det här i vår HTML-fil. Istället trycker jag på att import. Och ser här import, URL och här kan jag se själva länken till dessa typsnitt. Det som börjar med https och slutar med swap. Exakt det där vill jag ha. Så jag kopierar den här stycken. Högerklicka copy eller ctrl-c på tangentbordet. Hoppar tillbaka till min kodmiljö, för det är den där som jag vill importera nu. Och eh, Ctrl-V eller Paste för att, för att pasta in det. Så jag ser nu här att jag har en anrop till Google Apis och eh, fonterna är bitter och lato. Precis det jag ville ha. Så jag är nu färdig med allt som behövs i Functions P &P, Så jag sparar Functions P &P. Hoppa tillbaka till stilmallen för det är där jag vill ändra nu. För att kolla om mina ändringar slår igenom så vill jag då byta tema så jag hoppar till Wordpress-sidan. Nu har jag ju gjort saker i min filbläddrare och en reload-knapp borde avslöja att det finns ett tema som nu heter 2020 Child. Jag aktiverar det där temat. Nu ser jag att det aktiva temat är 2020 Child, det vill säga Barn temat som jag håller på med så vi trycker på visit site. Jag kan nu se vad mina förändringar på den här sidan är. Än så länge så ser vi inte mycket som har förändrats men jag tänkte vi skulle ta och ändra lite grann på den här för att få våra förändringar att slå igenom. Vad vill jag då göra? Jo, jag vill att fonten som används på den här sidan, min fontfamily, vill jag ska vara Lato-fonten. Om den inte finns, så ersätt den med en sans serif. Trycker på Ctrl-S för att spara, hoppar till webbläsaren och trycker Reload. Ser att ingenting har ändrat sig, så jag trycker Shift och Reload. Jag ser nu att rubriken har ändrat sig. Det är nu nya rubriker. Rubriker i typsnittet Lato. Om jag vill veta om det verkligen är Lato, så granskar vi den här grejen. Hittar min fina titel, trycker på Computed Style och ser att eh, FontFamily är Lato och eh, Renderad Font är Lato. Så där, då ser vi den också. Så nu vet jag att det är verkligen Lato-fonten som används. Nu vet jag att det här funkar helt enkelt. Vi hoppar tillbaka för det är några saker till vi vill ändra. För att ta reda på vad vi vill ändra, vi vill ju ändra till exempel rubriken som finns här. Jag vill ju ha rubriken i ett annat typsnitt eller jag vill ha texten i ett annat typsnitt. Hur ändrar jag texten här? Ja. Högerklicka och granska. Och med granskaren öppen så ser jag att det här textnutten finns under någonting som är en klass som heter Entry Content och i Entry Content ligger det P-taggar. Så Jag använder hela tiden <hör> högerklicka Inspekt för att hitta klassnamn och saker på det jag vill ändra. Så nu har vi då hittat klassnamnet som vi vill ändra på så vi kan väl skriva helt enkelt att eh, Entry Content under Entry Content fanns det någonting som hette P. Och det är sålunda texten för de här stycken Det jag vill ha är att jag vill ändra Font Family och där vill jag använda den här BitterFonten. Och i värsta fall sans serif om den där Fonten inte gick att ändra på. Jag vill ha en annan typsnitt eller jag vill ha en annan färg på den. Vi säger Color White på den där. Den ska vara vit. Jag vill förresten se att hela min sida ska ändras. Om vi återigen tittar så ser vi att hela sidan finns i någonting som heter Post. Jag vill sätta bakgrundsfärgen på alla poster, så jag säger background color. Hittar den färg jag vill ha. F, blir en blåish form. Det där blir bra. Vad är det med? jag kan vilja ändra? Jag vill ändra färgen på själva bordin också. Nej förresten. Färgen på posten blir bra. Site content finns det någonting som heter också. Alla de här sakerna tar jag inte helt ur, ur näsan. Jag tar reda på alla grejerna genom att helt enkelt välja vad jag vill ändra på. Markera det jag vill ändra på. Och Granska och ta reda på vad heter de olika. Entry title och grejer finns det. Jag vill ändra på sådana saker. så Det jag gör är helt enkelt att jag använder den här granska komponent. För att ta reda på olika saker som jag vill ändra på helt enkelt. Eh, vad vill jag mer? Eh, kan väl se hur det ser ut. Vi sparar den där. Hoppar till webbsidan och den och eh, jajamensan nu börjar det faktiskt likna någonting. Det var precis så där jag ville ha den. Så jag tyckte att min, eh, min webbsida som jag hade, alltså den här originaltemat som jag hade, det var jättebra. Det var små saker jag ville ändra på den. Det var lite grann härgen den där gulisha tyckte jag inte riktigt om. Jag ville eh, ha lite andra typsnitt på den så det jag gjorde var helt enkelt att jag, gick, jag gjorde ett Child-tema. Och eh, i Child-temat så tog jag och ändrade de sakerna som jag ville ändra på. Vi ser om vi tittar på våran filbläddrare. Så ser vi att eh, Functions pop, den måste jag ha. Functions.php är den där jag gör två saker. Jag laddar in förälderns stilmall och jag laddar in min egna stilmall. Det är de två sakerna man gör i Functions POP. I stilmallen ändrar du det du vill ändra. Inget annat finns det med här. Men om vi tittar på exempelvis 2020s fil som heter sig header.pop. Om jag är missnöjd med hur header.pop ser ut och så där så kan jag kopiera förälderns header php klistra in den filen i min Child-mapp och ändra det jag vill. Allting som finns i barntemat vinner över föräldern. Så är det någonting vad det gäller stilen som jag vill ändra så jag gör jag ett Child-tema för allt som jag skriver i mitt Child-tema vinner över förälderns definitioner. På samma sätt gäller POP-filer. Alla POP-filer som jag har i min mapp vinner över förälderns POP-filer. Vill jag byta en fot eller en header eller någonting, kopiera foten från föräldern, pasta in den hos mig och gör de förändringarna som man vill eller skriver en ny fotor POP, jag vet inte. Så på det sättet allting som finns i barnet vinner över föräldern. Och det är på det sättet man jobbar när man gör ett Childtema. Man har med Childtemat all funktionalitet som föräldern har med de förändringarna man har skrivit till sitt Childtema. Det är briljant tycker jag.